Hej allihopa och välkomna till en ny vlogg här på min kanal. Det är idag måndag 5 augusti. Klockan är 14:47 och vi måste skynda oss. För att 15:10 så ska jag vara på plats för att hämta upp Skookies. Massa kakor ifrån Skookies helt enkelt. Jag tror aldrig att jag har testat dem här på YouTube, men jag har lagt ut på TikTok när jag testar deras kakor. Och jag såg att de lade ut på Instagram, deras augustibox, och det är massa smaker som inte jag har smakat innan och den såg så jävla god ut. Så att nu så ska vi åka och hämta upp 2 stycken augustiboxar och sen tänker jag att vi ska testa de kakorna. Så att let's go! Och alltså jag är så nöjd med min outfit idag. Jag har vitt på mig, alltså jag har jättesällan vitt. Det känns som att jag alltid typ har svart på mig. Så att vi har från Pull & Bear, shorts. Och en bandotopp. Och sen har jag till och med matchat med skor. Jag kan se om jag kanske kan visa er här. Ja, här har vi sen i min outfit. De här från Michael Kors. Ja. Som jag köpte nyligen. De här får jag skoskav av. Så jag har försökt använda de här en gång till skoskav. Men nu har ju det här skoskavet läkt så att vi gör ett nytt försök. Men jag tänker typ att vi ska köpa plåster eller någonting så här tjock, stora plåster. Som jag kan sätta på mig typ redan nu inne på skoskav. För att då kanske man kan gå in dem på det sättet liksom. Alltså jag får ju bara plågas tills jag har gått in dem helt enkelt. Och sen har vi min Fendi-väska till det här. Alltså det känns som att jag alltid har min, alltså det här är verkligen min favoritväska. För den är så stor så man får plats med så mycket. Och den är så smidig bara. Så det här är typ min favoritväska. Jag vill typ köpa den i fler färger. Och jag åker till London nu om 3 veckor eller något sånt, 2-3 veckor. Så att med Sofia igen, så det blir lite nya London-vloggar och lite ny London-shopping, så vi får se. Jag ska gå till Fendi, jag blev ju kompis med hon, en som jobbar där inne, så att jag tänkte gå tillbaka till henne och shoppa lite. Jag har nu också fixat min mobil så att den är kopplad till bilen igen, så att nu behöver jag logga in med så här QR-kod. Ifall ni såg min förra vlogg så pratade jag ju om det, att det är så jobbigt när jag ska köra min bil för att jag måste logga in. Med QR-kod och sånt. Så. Alltså inte för att köra bilen men för att komma in på min... Jag har ju som ett konto i bilen liksom, att det är jag som kör. Och då är det speciella kanske inställningar typ. Och, alltså jag kan sätta på musik från min telefon och ja, karta från min mobil. Fattar ni? Det är det jag vill gå in på. Ja. Whatever. Oh, men nu ska vi vara om 20 minuter. 19 minuter. Det tar 15 minuter dit så nu får jag inte köra fel. Ja, oh, jag hade... För de har... Alltså specifika tider, liksom 15:10 ska jag vara där, för det är någon annan som ska hämta upp kakor vid klockan 15. Så att jag vill verkligen, alltså vara, det känns så respektlöst att inte komma i tid. Okej hörni, nu har jag en minut kvar. Oj, gupp eller gupp, eller gupp. Gud, jag är jättetaggad på de här kakorna. Och jag ska hämta Johannes på T-centralen, ja, men lite stund också för att han har varit i Göteborg. Men frågan är, jag hade typ, det hade varit kul om han också testade kakorna. Men jag har ju köpt nämligen 2 oj, paket. Så jag tänkte ta med mig ett, den ena lådan då till honom. Så han får smaka. Men jag kommer nog att filma det. Jag har det här. I guess. Okej, okay, så där har jag hämtat upp dem. Wow, så nu hoppas jag att jag inte kör och skumpar och den blir förstörd. Ja, men då så. Nu klockan är 15:15. Så att vi åker hem och så testar vi. Nej, det gör vi inte alls. Förlåt. Hörrni, vi åkte till Mall of Scandinavia först. För att, kommer ni ihåg att jag hade ett par örhängen från Pull & Bear som gick sönder när jag skulle prova dem? Jag tänkte att jag skulle, jag är ändå i närheten av Mall of Scandinavia, så jag tänkte att jag kunde åka och köpa nya. Nej men så jag tänkte att vi åker dit och kollar om de har såna örhängen kvar. För att nu var det ändå några veckor sedan jag köpte dem typ, så jag är jätterädd att de inte finns kvar för jag ville så gärna ha dem. Så att vi testar. Nu har jag parkerat i garaget. Och nu springer vi upp och köper de här örhängena då, om de finns. Och köper plåster, för jag börjar få skavsår redan alltså. Jag är jättebesviken, de hade inte de örhängena. Så att det blev inga örhängen, men vi åker och köper plåster nu. Till mitt skavsår. Jag köpte såna här kompidplåster också för att jag behövde fylla på med det hemma. Ändå, och det var typ så att jag köpte 2 och får köpa procentrabatt eller någonting. Så att jag tog det, 2 stycken sådana. Och sen köpte jag
en sån här bara som man kan klippa av själv. Så där hörni, jag är hemma nu. Ställde precis in de här i kylen. Ja. Yeah. Jag tänker att de får stå i kylen i en kvart eller någonting kanske innan vi testar dem. Ja. Yeah. Jag tänkte att jag ska gå ut och ta lite tan revel. Ja, det vill jag göra. Kom. Jag ska nog ta av mig min den här vita. Vi har mitt tan revel band. Fan att jag har vita kläder på mig. Det kanske inte var det bästa. Men jag kommer bara köra ansiktet. Inte liksom här, tänker jag. Men det lär ju komma lite där ändå. Kanske. Men vi har kört så. Vad var det här då? Something like this. Sen har vi tan revel här. Det här är ganska gamla grejer. De har ju ändrat helt utseende på deras förpackningar nu, tror jag. Men det känns inte bra att ha vita kläder på mig. Men nu kör vi ändå. Man blir så här, alltså kladdiga fingrarna och sånt också. Den här, oj ni ser inte ens någonting. Den här är snart slut. Den här, det ska bli spännande sen att testa deras nya färg. Deras nya förpackningar. Jag tror att de har ändrat alltså själva formulan i också lite. Eller jag vet inte. För den här är kall tror jag. Eller en luxury dark. Nu kan man ju välja om man vill ha typ en varm eller kall färg. Så att jag tror att det här är kall. Så jag ska nästa gång testa en varm färg faktiskt. Det ska bli lite kul. Så, vi kör igång. Okay. Jag håller andan ner och gör det där för att jag vill inte andas in liksom den här. Vi kör lite till. Den börjar ta slut nu. Och där var det slut. Kör lite luft bara. Så, slay. Lite mer färg har man nu. Det är skönt. Alltså jag känner mig 1000 gånger snyggare. Alltså efter jag har tagit tandlöven. Jag är så taggad nu på att testa de här jävla kakorna. Så ska vi bara göra det och skita i liksom. Att vänta tills de har blivit kallare. Eller okej, jag ska spela lite hejdej och skicka iväg Tom. Vi ses om typ 5 minuter. Sådär, nu har jag spelat lite hejdej och jag tänker att vi ska öppna den här och smaka på kakorna. Jag ber om ursäkt för att min diskmaskin låter, men det får typ bara vara så helt enkelt nu. Så. Wow. Oh. Halleluja, halleluja. Jag vet inte hur jag ska... Där har vi dem. Alltså jag känns som att de kommer ramla. Vänta, jag gör så här, ni får en overview. Men alltså hörni, wow. Titta på de här. Nam nam. Jag tänker också att jag ska säga vad alla heter. För de kör utkörning i Stockholm och man kan hämta upp. Men jag tror också att de postar. Allt på vår sida postas inom hela Sverige, står det också på deras Instagram. Jag skriver deras Instagram här. Det här är inget samarbete utan jag har betalat för det här så att ni vet. Okej, vi kan börja med morotskaka. Den här har jag fått 2 av, nämligen. Det ingår 2 stycken av den här i augustiboxen. Så att vi börjar med den. Alltså, ja, det är så gott. Wow. Shit. Jättegod. Smakar verkligen typ morotskaka. Liksom. Nu kör vi salted caramel cheesecake. Som är den här. Skål. Herregud. Alltså de är så goda. Alltså de är så goda. Vi går vidare till pink velvet. Här, rosa och fin. Vi kör. Oj, oh, shit. Tänk om jag hade tappat den. Okej. Wow. Och så hittills alla har varit lika goda. Vi kör nu birthday. Är den här. Och jag tror att jag har smakat den här innan. Det känns som det. Alltså jättegod. Okej, vi kör nu biscoff. Tada. Den här är jag typ mest taggad på tror jag. Så fucking gott. Alltså alla är ju 10 av 10. Vi kör nu på blåbärspaj. Och den har vi här. Alltså helt otrolig. Nu kör vi Oreo. Som är den här. Oj, shit. Den här kan jag också smaka innan. Alltså jag har för mig det här typ.
Helt otrolig. Wow. Okej, vi har nu en kaka kvar. Och det är kärleksmums. Den här. Och den här är också jättetaggad på. Okej, eller jag var jättetaggad på alla. Men det var typ den här och biskoffen som jag tror att jag var mest taggad på. Okej, vi kör. Alltså det här är otroligt. Så jävla duktiga. Alltså verkligen. Alla får typ 10 och 10. Nu är det så här hörni att klockan är 16.32 och jag tänkte gå och hämta Milly på dagis. Det var hennes första dag på dagis idag igen efter sommarlov. Så jävla gulligt. Nu ska vi se vad är det för väder. Alltså det ser ut som att det hade kunnat börja regna fast det är fortfarande soligt. Alltså. Ja, men jag ska gå i alla fall och hämta henne nu tänkte jag. Och sen ska jag träffa Johannes och jag ska inte blogga hos honom. Så att vi gör så att vi säger hej då för idag och så hörs vi igen imorgon typ eller någonting. Men jag får se för att jag tänker i alla fall att jag ska blogga någon mer dag den här veckan. Men vi får se vilken dag det blir bara. Because I don't know yet. Det beror på när jag ska hitta på någonting kul som jag vill blogga. Så. Men ha det så bra så länge så ses vi om en sekund. God dagens hörni. Klockan är 12.06. Och jag ska nu åka till Kevin för att tatuera mig. Och alltså det känns som att det var så länge sedan jag tatuerade mig nu. Sist jag tatuerade mig var väl kanske i början av sommaren. Eller typ våren, slutet av våren där eller någonting. Och det var ju när jag gjorde klart min rygg. Och jag har inte gjort någon tatuering förutom att tatuera på min stora ryggtatuering då. På över ett år nu. Så att idag blir första nya tatueringen jag gör. På jättelänge. Och jag ska nu äntligen fylla ut min arm här. För att jag tycker att det har sett så tomt ut. Jag vill ju så gärna bara ha en hel sliv på den här armen också. Men jag har ju varit lite så på gud, vad ska jag göra där? För att det här är ju den största ytan. Och en av de roligaste ytorna typ att tatuera. Så jag har ju verkligen också då velat vara säker på vad jag ska göra på min arm. Men jag har bestämt mig nu. Och Kevin hjälper mig också att fixa en så här cool design. Så att vi åker till honom helt enkelt och kikar på det här. Klockan är 12.31. Och jag har precis parkerat utanför Kevin. Så att nu går vi in. Och det är jättevarmt. Men jag har med mig en tröja. För att varje gång jag tatuerar mig så fryser jag. Men jag tror att det är en grej. Alltså att det är vanligt att man fryser för att den kroppen, det händer någonting med kroppen eller så. Så jag har med mig en tröja. Men jag ska ju tatuera armen så jag kan inte ha den på mig riktigt. Jag borde tagit med mig en typ oversized hoodie. Som jag kan stoppa in ena armen i. Och sen lägga över mig. För att den här är bokstavligt talat bara ärmar. Alltså den är jättekroppad. Så att den kommer inte värma mig någonting. Så jag vet inte hur jag tänkte där. Men vi tar med den in ändå. Så där nu är jag hos Kevin. Vill du säga hej? Hej. Hej. Han har nu gjort en jättesnygg design till mig. Så kolla på den här. Wow. Och jag gillar jättemycket att hennes ögon är vita. Det ska vi ha va? Ja, verkligen. Mm. Ja. Det är en jättegrej. Ja. Jag har tyvärr klantat till det så att det finns inget ljud på de här klippen. Nu, sista klippen när jag är hos Kevin. Så jag får göra en liten voice over här. Men här sätter vi i alla fall på stämsidan. Och ja, jag är sjukt taggad här som ni ser. Och det här är ju då Medusa också. Och den här har ju faktiskt en stor och hemsk betydelse egentligen. Om ni vill googla på det. Så att det är ingen slump bara att jag gör den här tatueringen. Och det här är någonting jag har funderat på länge nu. Och jag tycker den är sjukt fin och snygg och hela designen. Och jag är väldigt nöjd med att placera den där på min överarm i alla fall. Men ja, nu så ska vi även ta och göra en till tatuering. Vi ska tatuera över mitt ex namn som jag har här nere. Så ja, jag kommer berätta mer om det strax. Jag är nu på väg för att hämta Johannes när jag ändå åker. Och sen ska jag även hämta Milly på dagis. Och sen ska vi åka hem till mig och ja, vi ska mysa hos mig ikväll. Men vet ni vad jag precis inser då? Att jag har filmat hela tiden när jag har varit hos Kevin. Har jag filmat i slow motion. För det finns en inställning på den här kameran. Som är jättelätt att komma åt. Och så blir det slow motion. Och jag förstår inte varför de har satt en slow motion, alltså en sån knapp där. För att det här är inte första gången det händer. Men jag brukar ha, eftersom det här har hänt mig många gånger. Så har jag blivit väldigt, väldigt bra på att alltid se till att kolla. Men nu när jag var där så hade jag ju liksom inte så mycket fokus alltså på det. Så jag tänkte typ inte på det. Så att
det har ju råkat vara på slow motion i allt. Så att man har liksom inte hört någonting jag har sagt eller så. Så jag kommer nog lägga lite voiceover på det eller något. Vi får ju se hur det blir. Men i alla fall så är jag så sjukt nöjd. Det blev verkligen jättebra tatueringen. Men vi har inte gjort klart hela idag, utan vi kommer göra klart resten när den har läkt. För nu måste den läka då, och sen kommer vi fortsätta på den en annan dag. Och som ni såg där så har jag även tatuerat över nu, eller tatuerat i mitt namn istället för Josefs namn där nere. För att det har ju då stått belongs to Josef. Och sen så tatuerade jag så att det blev Josefin. Men så började jag lasra det sen för att det skulle bli Josef igen. Tack och lov så fortsatte jag inte lasra det, eller lasrade klart det. Så nu kunde vi bara fylla i då enkelt, så det blev Josefin igen. Och det här är någonting jag tänkte göra i flera år, men som, det är en sån liten grej på att göra listan, men som jag bara aldrig har tagit tag i. Eller när jag varit hos KV, jag har ju glömt bort det. Så jag har inte tänkt på att den kan vi fylla i lite fort. Men nu har vi gjort det, och det är ju bra att det är gjort liksom. Ja, men nu åker vi och hämtar Johannes. Hej. Filmar. Ja. Ja, det är lugnt. Hej. It's cool att det är så mycket saker i fickorna. Ja. Hej. Söp, söp. Alltså, har du den där? Fan vad smart. Ja, men den ramlar ner ibland när jag kör. Så att det är inte okay. Jättebra. Jag kan hålla den på plats. Ja, nej, men det... vad har du gjort där då? Vad har jag gjort? Solat, duschat och... Jag har gjort såhär... Vad fin du är, den där var jättefin. Tycker du? Alltså, ja, jag försöker så här vänja in mig i den. För att jag tycker jag var skitful i skjorta. Jag tycker jag ser för duktig ut. Nej, men jag gillade den, materialet på den allt var asnice ju. Ja, men tack. Ja, precis. Jag är över 30 nu, så jag tänkte att det får ju bli skjorta. Ja, några dagar efter 30. Nej, men jag går ju runt som en reklampelare bara med mina egna kläder. Så att... jag köpte typ en hel ny garderob. Mm, det var roligt. Vi borde gå och shoppa den också. Fast jag får inte shoppa mer nu. Jag åker ju till London om 2 veckor. Alltså, fan vad nice. Ja. Har du glömt bort? Ja, jag hade ingen koll på den. Jag har haft så jävla mycket själv, du vet ju. Alltså, så igår hade jag också skitmycket, så jag var helt knullad i huvudet. Alltså. Jag var så trött alltså. Så jag gick och la mig tidigt. Ja, men du... alltså, jag tyckte att den där intervjun var känslig. Alltså, den typ väckte gamla minnen och känslor. Typ. Ja. Så att, ni gick igenom en hel del. Ja. Men det gjorde ni med ju. Alltså, ja, exakt. Jag kommer ju ihåg det. Ska bara ta en dricka. Och så är jag macka till mig här. Jag ska lägga den här. Kolla, jag har tagit ett bett på den. Fett trevligt. Hej, vill du se en rolig grej? Mm. Eller kanske inte när du kör, fan skitsamma. Jo, jag vill. Men jag nopprade mina ögonbryn så in i helvete igår. Alltså du vet, jag har tänkt att jag har så här lazy eyes. Det är någon som har sagt det, inte lazy eyes, men alltså så att jag har trötta ögon. Men det är en komplimang. Ja, men jag störde mig så mycket på det. Så att du, här under har man ju hår också. Typ, fast jag har så ljust hår så man ser det inte. Det så att jag fick liksom så här... Ja, men du ser, det är helt missbildat här. Alltså jag har verkligen gått på den. Va? Jag det såg bara... jättebra ut ju. Alltså, alltså nopprigen är jättebra. Ja. Jag har gjort det i alltså, detalj. Men jag nöp ju skinnet några gånger. Alltså det, för fan det är ont. Så ser typ lite, jag vet inte om man kan se. Här kanske det är skitsamma. Men det blev bra, alltså jag såg inte lika trött ut efter det. Mm-hmm. Så ja, det var nice. Bra då. Ja, ja. Solen gör ju så jag blir typ blond. Alltså det, det är riktigt sjukt. Jag gillar det. Jag hatar det. Och det är ju så att man ser brunare ut också. Va? Ja, det nej, är fan. Man ser brunare ut i svart tycker jag. Nej, man ser brunare ut i vitt. Kommentera vad ni tycker. Alltså man ser fräschare ut i svart tycker jag. Ja, fräschare. Ja, jag gillar ju att ha svart på mig mycket, mycket mer. Ja. Men jag tycker att jag är snyggare i svart. Men jag tycker att... Snyggare, ja. Det är det jag menar. Ja, precis. För brunare ser det ut när du har vitt. För att det blir en sån kontrast. Ja, alltså jag fattar, men om man har så här röd färg så är det, alltså om man har lite varmare färg då ser man inte brunare ut i vitt. Alltså det är vissa som gör det. Alltså fattar du vad jag menar? De som blir lite rödbruna, då sitter ju, då blir det ju typ som Danmarks flagga liksom. Ja. Du fattar? Ja, jaha, ja, jo. Så det, då kan de hellre ha svart och se lite. Ja, då ser man ju mindre röd ut. Ja, mer brun. Exakt. Ja. Precis, men färgen blir mörkare när du har Alltså jag har så jävla ont i huvudet idag också. Nej, vad jobbigt.
Fan vad gött att min fight är konfirmerad. Ja. Nej, konfirmerad. Vill du berätta? Tror du att den är konfirmerad eller konfirmerad? Alltså att den har, att den har gått igenom den här kyrkliga ritualen. Va? Alltså, jo. Men confirmed betyder det ju... Confirmed, ja. Men konfirmerad är en helt annan grej. Jaha, vadå? Vad betyder det? Nej, det måste gå igenom kyrkan, så här riktlinjer och sånt också. Skojar du? Nej. Vad sjukt. Det är så, vi är ett bibliskt land liksom. Ja. Va? Så innan man får slåss liksom? Ja, så måste det bli välsignad av påven och grejer. Så att, jo, så jag ska åka till Polen och träffa vicepåven. Oh my god, jag tror du var seriös först. Jag var bara sjuk. Påven i Polen hade varit kul. Men ja, jag ska köra. Det är 90 kilos klassen. Eller så var det judo i alla fall. Nu är det väl bara att de väger liknande. Så att jag kommer ju få ett jävla motstånd alltså. Tänk dig, 90 kilo kan vara formad hur som helst. Ja. Jag jobbar lite med motståndarens vikt också. Alltså för det, jag omvandlar liksom hans energi till att fälla han åt det hållet liksom. Mm. Så att för mig är det bara bra, men en kort människa hade nog blivit lite svårare för mig. Mm. Fast, eller inte svårare, jag hade bara behövt köra på ett annat sätt. Ja. Så är det. Mm. Jag vill ha lång människa, vill jag. Ska jag hoppa på han på ryggen och strypa ut han. Kan du inte göra det fast han är kort? Jo, men det är svårare att strypa ut en kort människa. Alltså de har muskler här om de väger 90 kilo. Alltså, ja. Tänk dig, du vet, alltså 90 kilo kort kille. Han måste vara, se ut som en fucking krabba alltså. Mm. Då har de muskler alltså. Men man kan fortfarande strypa ut halsen, ingen muskel liksom. Men nej, jag är taggad på att ha det avklarat. Men jag gillar inte den här träningen till matchen. Jag vill bara att det ska vara matchdag. Så att, det, ja, så att man kör och att det är över liksom. Mm. Jag är så jävla tävlingsinriktad så att jag blir, jag vet inte, det blir nästan som oro alltså för mig. För att jag vill verkligen, du vet, att se så bra ifrån mig. Mm. Jag kunde så här, när jag tävlade i judo när jag var liten, alltså typ, vi säger när jag var typ 6-7. Jag förlorade lite ofta, men någon gång när jag förlorade, alltså jag störtlipade och sånt. Alltså jag tog det så seriöst, alltså jag ville verkligen inte förlora alltså. Nej. Så ja, det var bara för en gång fick jag köra mot en tjej. Och då ville inte jag köra. Alltså jävla käft alltså, så här. Det var ju så här, våran egen klubb som hade så här klubbmästerskap. Men ja, när man är 6 år så ser man ju det som en tävling liksom. Ja. Då fick jag möta en tjej och då bara, lät jag henne kasta mig. Och så vann hon och så började jag gråta för att hon kunde tävla mot mig liksom. Alltså, så jävla segt. Min du pappa... lät henne vinna men du började gråta. Ja men vad fan, min pappa hade ju lärt mig att man ska inte fucking röra tjejer och sånt liksom. Alltså i kort då. Ja, ja, man fan skulle möta en tjej i judo. Ja, det var jättekonstigt. I fotboll hade jag spelat skiten nu henne liksom. Men det var jättekonstigt. Ja men det var, jag visste inte riktigt hur jag skulle. Jag blev så här chockad när jag skulle möta henne. Så jag typ så här bara, what the fuck. Hur gammal var du så? 60 bara, så vad fan. Gud. Ja, alltså jag var rätt liten när jag var... När jag var liten, alltså det var typ i 7:an, 8:an där som jag växte kapp alla. Innan var jag typ bland de korta. Ja, det... Fast jag har alltid haft längst kuk, men... Mm, ja, det vet jag alla också. Ja, och bredast. Mm. Kolla, 2 förlorare. Såg man? Ja. Och en som spelar Pokémon Go. Det är faktiskt bra. Mm. En annan spelar för sitt liv. Jag skulle vilja göra en video när jag går runt med någon annan rolig, du vet alltså, och bara kommenterar folk på ståndet. Ja, du, det hade varit jätteroligt. Jag kan filma. Eller är det bara jag som hade tyckt det var kul? Nej, jag hade också tyckt det var skitkul, men jag tror att folk, alltså... Nej, men jag gör ju det, alltså min lillebror är ju utvecklingsstöd liksom, så jag har ju väldigt... Alltså jag skulle aldrig skämta så illa om någon så här. Nej. Alltså på det sättet, alltså på ett roligt sätt skulle jag kunna skämta om folk. Men jag har mina gränser, herregud. Alltså typ jag narrar av typ handikappade människor eller sådana som har en... Ja men du förstår vad jag menar, så att gör man inte liksom. Men roliga personer finns det alltid liksom. Ja. Fan. Ja men det, jag tycker det är kul, alltså skämt, jag tycker det är okej. Men sen är det väl vissa som tycker att det är... Men då är det tråkiga människor bara som inte har någon typ av humor som inte kan ta skämt. Ja, och sen tänk dig många sådana det finns som inte kommenterar också. Ja. Det är det värsta. Alltså. Som bara tänker,
Tänk de som kommenterar, de måste verkligen, verkligen störa sig som fan på henne alltså. Om det är en random typ av din jävla fitta liksom. Nej, jag tycker det är kul alltså när någon skämtar om mig också. Om dig? Ja, alltså jag skrattar ju när någon är elak mot mig ibland. Alltså när, om någon är elak mot mig på ett skämtsamt sätt, då skrattar jag ju åt det själv. Det är inte så att jag blir kränkt. Så att därför är det okej. Jag kan också då få, fast jag brukar ju dock inte skämta om folk eller så. Men jag hade bara fått göra det bara för att jag vet, för att jag själv tycker det är okej när folk gör det mot mig. För man ska ju behandla andra så som man vill bli behandlad själv. Ja, så att, nej men så är det. Om man kan skämta om andra så måste man ju kunna ta det själv också. Exakt. Men jag är lite sämre på att ta det själv, för jag vill helst ge det. Jag gillar fan inte bli retad alltså. Men jag älskar att reta alltså. Så att, du vet, jag retar alltså mina bröder. Jag har ju 3 yngre bröder. Alltså jag retar dem så jävla mycket. Alltså det är, alltså min lillebror, min ena lillebror, jag vill inte säga namn, men alltså han jagar mig med knivar och gafflar och sånt liksom, för att jag retar han så mycket. Alltså då han hade så stora framtänder när han var liten, du vet. Så att jag målade kaniner, du vet, så jag var så jävla rolig. Alltså såhär, med såhär jättestora, och så skulle vi gå till tandläkaren en gång. Och så, alltså var vi där med pappa, så kom han in med oss två. Och så kommer brorsan in och så kollar tandläkaren på honom och bara, här har vi store Tore Skogman. Alltså jag är på och fucking dö. Som tandläkare? Ja, alltså jag dog, alltså jag skrattade ihjäl mig och min pappa skrattade ihjäl sig och han började gråta. Det var alltså, helt flippat alltså. Nej men det var ju, alltså jag vet inte, han trodde väl inte att vi fattade. Alltså jag har fått det här berättat. Efter liksom, jag skrattar ju typ att han kallar han typ Tore och jag fattar det lite liksom. Men ja. Ja, hur kan man vara det? Nej men kanske bara typ 11 kanske. Jag vet inte, men riktigt retlig ålder för mig. Jag fick ju gå till kuratorn nästan varje dag för att jag retade folk så mycket alltså. Alltså det var inte så att jag slog folk, för det gjorde jag inte. Men jag retades så jävla mycket. Alltså du ser ju liksom, jag tycker det är rätt kul, men... man växer säkert ifrån det. Tänkte jag när jag var 11 liksom. Ja, du har fortfarande någon råd kvar att få det. Ja. Jag ska bättra mig. Nej, det är okej. Ja, jag tycker också det. Jag tycker. Hon har parkerat utanför Millys dagis, så att jag ska springa in och hämta henne. Du väntar här. Ja. BRB. Haha. Lilla Millie, fega hunden. Jag ska också hälsa på lilla tjockisen. Okej, vi är hemma nu. Johannes är och leker med Millie. I feel like you only here for the zip line. Vill du se på en sak, vad jag har gjort idag? Så, jag tatuerade den här. Men den är inte klar, vi ska fortsätta en vecka. Men det här är inte det enda. Jag har tatuerat. Jag har tatuerat. Du vet vad det stod där innan? Nej. Vad vet du? Jaha, Josef. Precis. Och det, sen har jag ju tatuerat in det, men sen började jag ju lasera. Så det har ju stått Josefin. För det har stått också inte i det. Exakt. Så nu har jag tatuerat den. Så nu står det belongs till Josefin där igen. Nice. Ja, det är bra. De på Expressen frågade mig också när jag visste den här tatueringen. Jag bara, jag tror det. Då frågar du det? Ja. Ja, jag visar dig. Men jag kan skriva på andra sidan, kan jag skriva på långs Johannes. Exakt, så kan vi dela på det. Hej på er, jag tänkte egentligen bara checka in här och säga hej då. Och tack för att ni har tittat på den här vloggen. Det är nämligen söndag, idag klockan 17:45. Och jag glömde avsluta vloggen i fredags, nämligen. Men jag har precis varit iväg och köpt mat, så jag vill bara visa den maten. Så att det är från Holy Kebab och de ligger precis jättenära min lägenhet. Så det är jättekul. De bjöd nämligen på en sak. Så jag tänkte att de var så snälla, så jag tänkte att jag kan visa upp maten. Jag har ätit här innan, de har jättegod mat, så jag kan verkligen rekommendera. Kebabpizza till Johannes. Tada. Wow, jättefin. Gud, den såg jättegod ut. Jag tog varsin Fanta. Jag tänkte att vi har ju Cola, så jag tog Fanta om du vill ha. Nice. Sen här har vi min mat.
Och jag tog falafeltallrik med pommes. Och alltså den här har jag ätit innan. Jättegod. Alltså nu, jag ska se, utan att få typ allting ska rasa. Ta-da. Ja, yeah, alltså det här är så, oh, så jävla gott. Och det här är Jönköpingssås. Alltså de har Jönköpingssås. Så att här har vi lite mer Jönköpingssås. Fick 2 stycken extra. Jättestelt. Sen här fick vi då, det här har inte jag ens köpt betalat för, utan de begärde oss på det här. Och det här är habanero cheese. Vill du smaka? Ja. Gav en till Johannes också. Gott. Mm. På andra sidan. Ja, det var bra. Mm. Då så hörni. Jag hoppas att ni har tyckt om att kolla på den här vloggen. I så fall får ni jättegärna lämna en like. Och glöm inte också att kommentera. Och prenumerera. Så hörs vi i nästa video. Hejdå.